Idag har vi fått fint besök i Järfälla lokal-tv. Herrfrisören Carl Axel Johansson, som har arbetat som herrfrisör i 60 år, har kommit hit för att besöka oss och berätta lite både om sig själv och om kommunen och framförallt om sitt yrke. Välkommen Carl Axel. Tackar. Först ut, du är en gammal Järfällabo, har jag förstått. Ja. Kan du berätta lite hur Jakobsberg såg ut när du kom hit? Ja, jag kom ju hit i början på 40-talet. Jag var väl en 4-5 år. Och då var det ju rena landsbygden här ute. Och då, på den tiden så fanns det ju inga flerfamiljshus och sånt. Det började ju inte komma förrän omkring 48 någonting började de första husen byggas. Ja, jag fick ju börja första klass i skolan och sånt här ute. Och det var ju lite andra tider. På den tiden fanns ju, tycker jag, inga asfalterade vägar och sådär. Utan då var det ju till och med hästskjutsar och sånt som man kunde se. Och alla människor cyklade omkring för det mesta. Vilken skola gick du i? Ja, jag gick i Asneskolan. Och 1945 när jag började skolan, det var då invigde de den nya delen på Asneskolan som är parallellt med Viksjöleden. Och så där gick jag från första till sjätte klass. Sen åkte jag in till stan och gick i realskola och sådana saker. Men ja, det var väldigt gemytligt på den tiden och vi lekte väldigt mycket och hade mycket grejer och sånt för oss här ute. Hur många invånare var det då på den tiden? Jag skulle tro en cirka, i Järfälla, en 3-4 tusen var det på den tiden. Hela kommunen alltså? Ja. I Jakobsberg var det väl en 2 tusen, det var huvudorten. Och du bor i Olofslund nu. Hur såg det ut där omkring då? Ja, jag bor ju nu i ett hus som min farmor och farfar byggde 1926. Så att där var vi faktiskt, ja, jag är ju född 38, så där var vi på somrarna och som lite sommarställe, för ja, vi bodde i stan då. Och sen när vi flyttade ut hit. Olofslundsområdet är ju alldeles bebyggt utav fullt med villor nu, men det fanns det då inte när du flyttade ut då? Nej, det var ganska just där Olofslundsskolan ligger nu för tiden. Där hade vi en grusgrop som låg där, och där på somrarna, vi ungdomar som fanns där, hade vi lite friidrottstävlingar. Vi hade olympiad och grejer där i skogen. Så att man gjorde mycket själv och hittade på det. Mm. Och jag vet, vid folkhögskolan där hade vi en damm som fortfarande finns där. Och den hade vi på vintern åkt i skridskor på. Och jag vet att den var så smal och dann, och så att den här pucken, den fick man ofta gå in i bland stenarna och plocka fram den. Och skotta plan, det fick vi alltid göra själva på den tiden. Det var lite andra tider då än nu. Ja, det var lite andra tider. Mm, mm. Så till yrkesvalet ditt då, herrfrisör. Ja. Hur kom du in på den banan? Ja, det var så att jag gick ju i skolan i stan, men jag var ganska dålig i skolan och hade svårt att klara mig riktigt där. Och jag gick och spanade lite grann i skyltfönster och sånt i Stockholm där och blev lite förtjust i det här med frisersalonger och sånt där. Och sen 1954, då öppnade en dam på Margaretavägen i Jakobsberg en frisersalong. Och då gick jag dit och frågade om jag fick börja som frisör. Och det gick jättebra. Efter ett par månader så kom jag in på yrkesskolan. När det blev en plats ledig där, för det var ju i augusti jag började här. Jag minns så väl att jag hade 30 kronor i veckan på den tiden. Och en klippning kostade visst 3,25 och en barnklippning 2,50. Så det var lite annorlunda. Hur gammal var du då? Ja, då var jag 16 år när jag började som frisör. Mm.
Och då gick man ju en utbildning på 3 år. Så när jag var 19 då tog jag gesällbrev. Och i samma veva åkte jag ut i lumpen. Så när jag kom hem från lumpen, då började lära hos Inte vilja fortsätta. Och då byggdes det första centrumet i Jakobsberg, Nyberg centrum. Och då blev det en lokal där nere uppe i ledet. Så att, och min pappa han fixade till en frisersalong åt mig. Så jag hade bara att ställa mig där och börja jobba. Och då var jag 20 år. Det var lite tidigt. Egentligen skulle man faktiskt ha velat kommit ut och fått lite mer erfarenhet och sådana saker. Men det var bara att köra igång. Och jag vet en av mina första anställda var en man som var 50 år. Han hade haft salong in i stan. Och, men det hade nog inte gått så bra för honom, för han hade lite problem. Så att, men han jobbade hos mig ett 10-tal år och han var otroligt duktig. Men jag var alltid lite orolig på måndagarna. Kom han på måndagarna, då var det jättebra. Annars hade jag svårt att få honom där. Så vissa måndagar dök han inte upp helt enkelt? Nej. Och då fick vi jobba lite hårt. Och på den tiden var det ganska svårt att få tag i frisörer också. Det fanns inte så många. Idag finns det damfrisörer åtminstone i varenda busken. Ja. Det är kanske lite mindre med herrfrisörer. Men... Nej, jag fick höra häromdagen att i Järfälla finns det idag 140 frisörer. Och de är nästan egna företagare allihop. Mm. Så att på en salong kan det finnas många egna företagare. Mm. Men då när du började, då var du ganska ensam i Jakobsberg om att vara herrfrisör? Det fanns 2 stycken frisörer på den tiden. I Jakobsberg då. Ja. Och sen fanns det ju några damfriseringar. Men det var väldigt mycket att göra på den tiden. Och jag vet att vi hade nog nästan lite kartellbildning där. För att vi ringde varann varje år och frågade, ska vi höja 50 öre i år eller ska vi höja en krona? Så ända till 1960 så var priset på en klippning inte uppe i 10 kronor. När du började ha egen salong då blev drömmen verklighet för dig, att vad du fanns på kartan och allting. Berätta om din första salong, hur rent var det? Ja, den första salongen den låg ju i det första centrumet uppe på Nybergstorg på Vasavägen. Och det var väldigt mycket att göra där, för då hade Jakobsberg börjat byggas upp. Husen kom upp, flerfamiljshusen på alla olika platser. Och det där, och vi var ju... Det tog nog 10 år innan centrum i Jakobsberg började byggas, så att vi hade en väldigt fin period där på 60-talet innan det började. Och sen då, när det byggdes upp i Jakobsberg centrum som det ser ut idag kan man säga, ja. Flyttade din salong då dit ner? Ja, det blev nog att när centrum i Jakobsberg byggdes där så tänkte jag att man måste nog komma neråt lite grann där, för att man hade en känsla av att där jag var nu kommer det nog att försvinna butiker och sånt. Så att 1964 så öppnade jag en salong nere på Almogevägen. Och fram till 1970 så drev jag 2 salonger. 1970 så la jag ner salongen uppe på Nyberg och flyttade ner all verksamhet dit. Och sen fortsatte man under hela 70, 80 och fram till 90-talet. Och var det jättebra i vårat yrke. Men sen på 90-talet då införde de moms på klippningen. Och då steg priset så väldigt, så att då började det bli lite svårt. Och i samma veva så blev det en lokal som vi hade på bredvid oss, ett dagis ledigt. Så att jag tog över den lokalen också och utökade salongen.
det var väl kanske inte det bästa man kunde göra just då när det var lite nedgång på yrket på 90-talet. Du har aldrig ångrat ditt yrkesval? Nej, konstigt nog. Jag har tyckt om mitt yrke så väl så att jag har nästan jobbat jämt. Jag har inte haft så mycket semester och ledigt utan har alltid tyckt om att serva. Och sen det yrket är ju så intressant också. Man har ju ett yrke som man ser vad man gör, va? Kommer in en långhårig och man släpper ut honom där, så ser man att man har gjort någonting. Och jag tror att idag är det nog många som undrar, ja, vad har jag presterat idag egentligen? När jag går till damfrisörskan så har jag ju förstått att det är mycket skvaller och mycket förtroenden som ges till damfrisörskan. Hur är det när man kommer till herrfrisören? Pratar du med dina kunder lika mycket som damfrisörskan gör när jag kommer till henne? Ja, det blir ju en hel del prata. Jag har ju min kund inte så länge som på damfriseringen. Där blir det nog ännu mer prat, men ja, vad inte jag vet om alla mina kunder, det är nog svårt att säga. För att man får precis veta precis vad de har sommarställen och vad de sysslar med. Och det blir alltid lite små. Det blir en väldigt härlig jargong på salongen, tycker jag. Mm. Du har ju klippt många män i den här kommunen, förstår jag. Är det någon sån där kändis som du kan berätta någonting om? Eller någon annan rolig historia som du har varit med om i ditt jobb? Ja, jag har ju haft väldigt mycket folk som jag känner. En som jag minns väldigt mycket när jag var ung på 50-talet. Det var en präst här i Järfälla som hette Staffan Edqvist. Och han var scoutledare och jag. Han var 2 meter lång, den där prästen. Väldigt intressant, för att när han hade gudstjänst i kyrkan, då var det alltid fullt av folk. Han var så otroligt duktig talare. Och sen på senare tid blev han faktiskt känd som raggaprästen nere i Bohuslän, som tog raggarna till kyrkan. Så det var väldigt intressant. Ja, och han var också kund hos dig då? Ja, det var nog lite grann innan jag hade börjat yrket faktiskt. Okay. Sen minns jag en polis som heter Johannes Bombas. Han var kund hos mig som jag klippte väldigt många år. Det var en riktig tuffing, för att när han förhörde en bov, då fick han dem alltid att erkänna om de var skyldiga. Han var otroligt intressant. Ja, du ser. Och sen jag satt och tittade i Järfälla-boken. Från 50- och 60-talet. Och när man ser alla de som hade tjänster och sånt och styrde här i Järfälla, så ser man, oj då, den där jag har klippt. Så det var så. Och jag vet han som nästan byggde upp Järfälla, han hette Henry Bergsten. Han var väl den första kommundirektören eller någonting. Och honom klippte jag väldigt många år. Och många som styrde och ställde i företag här ute. Och något som förvånar mig är att de frågade mig ofta, hur är det med det och det? Så att jag fick veta väldigt mycket om det. Mm. Ja, det var ju bra. Ja. Men allt man har fått hört och sådär, det har man ofta behållit för sig själv. Det är ingenting som man har pratat om till andra. Mm. Du har ju inte, har du klippt några rikskändisar som vi vanliga människor känner till någonting om? Ja, det har väl varit några, men jag kommer inte ihåg namnen riktigt på mig. Men jag vet i alla fall att Lenny Norman och Mikael Persbrand, när de gick i Jakobsbergsskolan, då var de nog hos mig och klippte sig några gånger. Mm. Ja, och vilka de är, åtminstone Persbrand, det vet ju alla i Sverige vilken man det är. Ja, hur länge tänker du hålla på att klippa folk? 60 år, det är ju mansålder. Orkar du hålla på hur länge till? Ja, jag tar nog en liten tid i taget. Man känner ju att man börjar bli lite tröttare och sådär. Och idag jobbar jag väl kanske bara 4 timmar om dagen.
Men jag har svårt att släppa mina kunder och vi har en sån härlig jargong med varandra. Men jag är lite orolig för jag har en fru hemma som är lite sjuk och hon vill nog gärna att jag ska vara hemma lite mer. Jag håller på med lite annat också så det blir gärna att man far och flänger lite hit och dit. Du håller på med annat säger du. Vad gör du för någonting? Vad gör du på fritiden? Ja, jag har aldrig haft något problem med min fritid egentligen för att redan på 50-talet var jag väldigt engagerad när jag var ju med och bildade Järfälla orienteringsklubb 1958. Och då hade jag börjat med orientering några år så varje söndag var man ute och sprang en orientering. Och sen när jag var 14-15 år då var jag lite scoutledare också så att man var väldigt mån att hålla på med massa saker. Du har ju varit engagerad i ungdomar och deras kunnande när det gäller orienteringsklubben och allt sånt där och skojterna också. Har du jobbat något mer med ungdomar eller med människor? Ja, det kan jag väl säga. Jag vet när jag hade hand om ungdomarna på 60-, 70- och 80-talet. Då på 1970 hade vi en ungdom i klubben som missade sina föräldrar under en ganska kort tid. Och då tog vi hand om honom och han fick bo hos honom till han växte upp till en 15-årsåldern och till han klarade sig själv. Och då flyttade han upp till Östersund och bildade familj där uppe. Men sen 90 så kom han ner hit till Jakobsberg igen och slog sig ner här och började då arbeta. Han var en väldigt drivande kraft i orienteringsklubben. Sen har jag ju haft, i mitt yrke så träffar man ju mycket folk. Mycket folk kommer in, de vill låna pengar och prata om det hela. Så att där har man nog varit till en liten hjälp hela tiden. Men de har på något sätt, när de har lånat pengar så har de kommit och lämnat tillbaka det. Och då vet de att de kan komma och låna en gång till. Så att man under årets lopp så har man följt många människors öden fram och tillbaks. Som orienteringsklubben som jag har jobbat i under alla år och varit ungdomsledare och gjort mycket saker. Där de sista åren har jag haft hand om julgransförsäljningen i klubben. Och det är ett väldigt fint tillskott till klubbkassan. Och sen tävlingar och sånt där vi har så ställer man alltid upp. Jag brukar ofta få hand om hamburgergrillningen på tävlingarna när vi har för en 1500 deltagare. Och det brukar gå åt mycket sånt när vi är ute på tävlingarna. För när de har sprungit så är de väldigt glada i det. Och nu är jag extra glad för att det är så en väldigt fin fart i klubben också nu. Vi har väldigt mycket ungdomar, en av Stockholms största ungdomsklubbar är vi nu faktiskt. Mm. Vad bra. Ja, så det... ja, du har ägnat ditt liv åt både affärsverksamhet och social verksamhet kan man säga. Ja, jag vet inte riktigt hur man ska säga men konstigt nog så har jag klarat mig från att bli sjuk och sådana saker. Fast man tycker tillvaron har blivit lite stressig och sånt ibland. Men jag har tagit det ganska lugnt så att allting är bra. Och jag vet ju också här, ungdom eller folket som jag har umgås med, de har ju ofta varit en 10-20 år yngre än mig. Så jag har faktiskt fått följt med på flera cykelresor vi gjort. Va? Vi har åkt ner till Tyskland och Italien på en sån här 4 dagar och cyklat där. Cyklar du också då? Ja jag cyklade också. Men de var lite yngre än mig så att jag cyklade ofta för mig själv lite grann. Mm. Men när man åkte kring Mosel där nere efter floden där så... det var bara att kunna stanna till och ta en glas i vindruven när man kände för det. Mm. Ja, det var väldigt.
Och de ville gärna ha mig med också, jag vet inte varför. Jag fick vara som en liten pappa för dem. Det kanske var det de behövde. Ja. Ja. Nej, jag har haft det väldigt bra på det viset. Något jag har haft också under en väldigt lång period, det är ju, jag har haft hund. På ända från 1990 skaffade jag mig en boxer som jag hade, i 12 år. Och när man har en hund, då kommer man ut varje dag, så att det var bra motion hela tiden och hålla på med det. Och sen nu har jag fått en hund igen här nu, så att de sista 5-6 åren här nu, så att det gör att man måste hela tiden komma ut och röra på sig. Och det är ganska lagom motion det där. Och så träffar man folk, andra hundägare. Jag säger det, om en människa är ensam och är lite spänstig, då finns det nog inget bättre för den att ha en hund. Det tror inte jag. Men då får man alltid kontakt med folk. Ja. Hundarna pratar så att det blir att man når varann. Och sen 1900, när jag öppnade frisersalongen på 58, då kom det en snickarmästare till mig som heter Karlsson. Och frågade om jag inte skulle gå med i hantverksföreningen. Och då gick jag med där, och den hade bildades 1954. Så från 58 och 40 år framåt arbetade jag väldigt mycket i den föreningen. Jag hade inga styrelseuppdrag, men jag var den som fixade programmen och gjorde aktiviteter i klubben. Och på 60, 70 och 80-talet, då var det väldigt roligt att arbeta i en förening. För att då fanns ju inte som det är nu massa tv och data och sånt, så att då var folk väldigt glada att man ordnade aktiviteter. Jag vet, vi ordnade bussresor till teater i Stockholm och sådär, och vi fick köra dubbla föreställningar för att det var så många som ville följa med på sånt här. Mm. Och vi gjorde allt möjligt saker. Mm. Men det höll jag på i väldigt många år och skapade. Så det gjorde nog att föreningen hade bra aktiviteter hela tiden. Och sen var det orienteringsklubben? Ja, orienteringsklubben, ja. Ja, jag var ju bara 12-13 år när jag blev intresserad av orientering. Och sen bildade då orienteringsklubben 58. Och under 60- och 70-talet, då var jag ungdomsledare i klubben. Och under den tiden så var vi väldigt duktiga här i Järfälla, och vi hade jag fick fram flera ungdomar som blev både svenska mästare och en som hade blivit världsmästare i stafett, så att det gick jättebra. Mm. Det är kul att se resultat då, utan ja, det man gör. Det är jättehärligt. Ja, det där har man varit med och bidragit till om man täckt. Mm. Vad gör du mer hemma vid för någonting när du inte kan orientera på tomten? Vad håller du på med då? Ja, jag håller ju på med det. Jag är väldigt intresserad av tomten och har en väldigt stor tomt, så att jag håller på med i trädgården nästan jämt och jobba. Men de sista 15 åren har jag faktiskt börjat med lite biodling. Och på tomten hemma så har jag 2 stycken bikuper. Och nu på senare år har vi fått hyrt ett ställe av kommun som heter Henrikstorp. Och nere vid Sandvik där, så där har vi ett 10-tal bikuper också. Det blir mycket honung det. Ja, man skulle kunna få ännu mer, men vi har fått lite cirka 200 kilo igår. Oj. Men det räcker inte så länge, för att jag har dem på salongen, och när folk kommer in så vill de gärna ha min honung. Ja. Så det tar ganska fort slut. Ja, ja. Du verkar som du fyller dina dagar. Ja, jag har aldrig haft några problem med att tänka på bekymmer och sådana saker. Det har nästan varit så att man vaknar klockan 3 på natten och funderar, jaha, vilken ordning ska jag ta alla saker jag ska göra här idag? Ja.
Har du hållit dig frisk trots att du har haft ett ansträngande, fysiskt ansträngande jobb i hela ditt liv? Så har du hållit dig frisk och du har inte några yrkesskador eller så? Nej, det här med idrottandet och sånt där har jag nog tagit på rätt sätt. För att jag har aldrig haft de här ambitionerna att bli bäst eller någonting. Utan jag har alltid varit, när vi sprung i orientering, varit glad att jag kom i mål, jag hittade alla. Och så har man då slagit någon klubbkamrat så har man ju varit lite extra mallig. Och på 90-talet, då åkte jag ju Vasaloppet och Vätternrundan 6 gånger var, tror jag det var. Och, men jag tränade aldrig så mycket på det hela, utan jag... Du tar det i din takt. Jag tog det i min takt. Ja. Jag minns det sista Vasaloppet jag åkte. Då när jag kom till Eversberg, då gick jag in och satt mig åt. Och satt där en timme och käkade och hade det bra. Och då kom ju tusentals löpare och åkte förbi. Men det bekymrar mig inte. Nej, nej. Jag hade inget problem att hinna in i tid, men ofta var det lite mörkt när jag kom i mål. Det viktigaste är ju inte att segra, nej, utan att jobba på i alla fall och göra en insats. Ja, man kände sig så väldigt mallig när man hade klarat av det. Ja, det är inte alla som gör det. Nej. Ja, då tror jag väl att du har pratat om det mesta. Så får jag tacka för att du kom hit idag, Karl-Axel. Mm. Tack ska du ha.